Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Så hörde jag ett rykte också, du får väl rätta mig om jag har fel här, att du vill spräcka ett ögonbryn och bli... Jag hörde att du inside info här, verkligen. Jag kände slung hela vägen. Den är fin! Den är fin! Vad i helvete! Vi hinner se matchen. Jajamän, och det bästa var att det är att jag får ta selfies med spelarna. Det är så? Ja, jag har selfie med både Caroline Seger och Nilla Fischer. Ja, men vad ska de vara i landslaget? Nej,